på den sikulten. Men jag rör det. Åh, oh, player of the game right there, alltså. Ingen player. Ja, jag vann ju den där, alltså. Jag får cringe på din player of the game, alltså. Var är du säker på det? Kanske man aldrig player of the game där. Det är inte jag. Ja. Han firar, alltså. Jag dödar fan 6 pers. Okej, okay, 5. Fan.